2023 var ett år av fortsatt expansion för Advenica. Och det jag är mest stolt över är att vi växte med personal och anställda med 20%. Och detta för att kunna tillgodose leverans i våra kundprojekt och kunna växa bolaget i sig. Och i och med att vi har vuxit så mycket så har vi här i Malmö dubblat våra ytor så att vi kan fortsätta vår expansionsresa. Under 2023 så har vi också haft en kraftig omsättningstillväxt, drygt 25%. Stor del av denna omsättningstillväxt kommer från våra designhouse-projekt. Dessa är vi väldigt stolta och glada över eftersom de möjliggör utveckling av framtidens produkter. Vi har även under året satsat mycket på våra egna produkter eftersom vi ser ett behov från marknaden av våra datadioder. I den värld vi lever idag med många cyberattacker och en stark hotbild så behövs Advenica. Alla behöver stärka sin säkerhet och för att Advenica ska nå ut bredare så behöver vi fler samarbete med partners. Tillsammans blir vi starkare.